Hejsan, det här är våran server. Yay. Nu ska vi... Hallå Johan, kommer du eller? Ja, jag kommer. Nu ska vi döda lite skelett. Här är en spawner där det spawnar skelett. Fast en gris på egentligen. Mm. Du tog inte stenen utav örten. Ja, dört. Nej, det kommer inga. Mm. Bort med dig. Jag vill inte ha dörr. Ah! Ah! Varför sår? Ah, jag ska dö det. Nej, jag fick ett ben. Jag vill inte ha ben. Det var tråkigt. Ah! Du som använder det asmycket typ förut. Ja, jag drar. Flytta på dig. Mm. Okej, okay, nu ska vi visa vår stad. Nu? Jag vill ha den här gröna stenen, som har stone. Men det vill jag ha. Jag hackar den då. Eller vill du ha det? Ja. Kom då, hackar det. Men, jag ska gå och visa mitt tummer. Shit, alltså, det var ju... Aj. En dålig sak. Är nu... Men vad fan? Spånar jag tiden? Ja, nej, men... Det är bara för att vi inte har några facklor där. Jag vet. Jag ska nog hugga mig ner någonstans. Här i närheten. Ja, här hade vi en tågräls förut, men den har vi tagit bort. Men ja, för... Alltså, du får väl hjälpa mig sen då. Jag orkar inte. Oh, men du är OP, du kan inte hjälpa dig. Men... ändå. Ja, och här är mitt sommarhus. Det är... Fult. Snyggt. Åh, ett ägg, det vill jag ha. Det kan jag göra. Jag har tårta. Men här är min odling. Jag vet inte den snyggaste odlingen. Men... Eller den snyggaste. Jag har kopplat ihop det, men... Så där behöver jag. Vad ska vi ta bort då? Vi kan ta bort... vad behöver jag inte? Vi kan ta bort skinn, jag vill inte ha skinn. Oh my god, jag dör. Ge mig. Shit, det blir kvar. Jag måste göra så här. Okej. Så. Ska odla lite saker. Tråkigt. Ja. Och här är mitt hus. Yay. Det är fukt. Är det snyggt? Mm. Och jag är inte klar med det än. Här ska det vara ett bibliotek. Eller någonting. Och här är mitt golv. Och här är min säng. Och här har jag gjort en rum under vattnet. Och en övervåning. Jag hittar ingen. Jag ska gräva ner till bedrock. Gör du det? Jag hittar diamonds. Jo, jag har 61 diamond. Och nej, jag har inte hackat till mig då. Så, nej, så Johan gillar inte ens Minecraft. Alltså han bara gör det för att, ja. Åh, där är Hanna. Nu Johan är den. Egentligen gillar inte du Minecraft. Jo. Det är inte så mycket. Så. Och nu ska jag visa staden. Han är slö, han orkar inte ens hjälpa till någonting så. Jag har faktiskt hjälpt till mycket. Så det är till man är som person, att han är väldigt slö. Jag vet inte, så mycket saker. Åh, lite guld! Oh my god, jag måste typ göra någonting. Jag hittar massa guld när jag grävde. Johan, jag grävde ner under den här dungeonen, så hittar jag det där. Fett tur. Men hittar man inte bra saker när man gräver sig under dem? Nej, man hittar bra... Alltså, man hittar dungeons när man gräver sig under andra saker. Alltså... Fattar du? Grottor. Men... Okej, jag ser det. Okej. Nu ska vi se här. Sådär.
Vänta, nej, jag har ingen kol. Okej. Okay. Jag måste äta. Ja, den här staden har vi hittat. Det var jag som hittade den. Och jag har typ gjort mycket där. Nej, men jag... Och här är en massa saket. Väldigt irriterande. Då måste man gå runt. Jag vet. Jag ska fixa lite dörrar sen, men jag har inte gjort det. Det är det som torget, alltså typ centrum där vi ska ha massa saker. Men den där teleporten flyger. Jag ska ta min kung. Den är speciell för staden. Och jag är en bra kung. Här är mitt hus. Säger. Ja, vi har hackat till med is. Men, jag måste berätta. Att de fuskar till is? Ja. Har jag något mer? Ja, jag har sån där. Nu ska jag göra ett tegelhus. Ja, då går vi vidare. Här, det här huset har jag bränt upp. Det här är Saras hus. Hon är inte klar. Här dog hon en gång. Och det var jag som skrev skylten. Här är min fontän som inte Simon gillar så mycket. Det är för att det gjorde dirt. Jag är tillbaka. Ja. Min dator är lite knäpp. Och Sofia, vänta. Vänta med alla... Har hon nått ner alla träd? Ja. Okej. Okay. Här är Sofias fontän. Inte lika snygg som min. Alltså du vet inte ens vem Sofia är. Min syster. Stora syster. Här är Emma, min kusin. Här är lite lava. Det borde jag ta. Men man får väl inte ha lava längre? Vad du ha? Vad menar du ha? Alltså ha i sina lådor och allting. Sina fusklava? Ja. Nej, jag tror jag får fusklava. Men Emma har det. Ja, men jaha. Så är jag bort det då sen. Ja, det här är Andreas hus. Jag tycker den är ganska så snygg. Fast det finns en låda som man inte kan öppna. Men de andra lådorna kan man öppna, det lite. Just den där kan man inte öppna. Och här, om man går ut här, då ramlar man ner och dör. Nej, åh, han gjorde en stege. Okej, det visste inte jag. Det var inget med, han antar inte förrän så mycket. Han är lite efter. Jag var inne igår. Ja. Ja, det var... Det är mycket på idag. Huset. Och, Johan, du måste gå och kolla där borta, typ, vid Sofias hus. Och så är det en liten stil där vi alla, typ, trälåda, eller stenlåda där. Och där är typ någonting så här, någon arena eller någonting. Något så konstigt. Nej, det är en massa kyrka. Men alltså, innan det här är en massa typ trästaket. Ja, det är Jukkis hus. Är Jukkis hus? Jaha, ska han ha en tomt för? Ja. Oh, här håller Emma på att bygga en kyrka. Ja, oh, ni får rösta om ni tycker den är fin eller inte. Jag tycker okay. Inte den är fin. Tycker... Har du förstört henne kyrka? Ja. De var sned, jag måste fixa till det, men sen fick jag lov att tepa mig till dig. Så jag tänkte jag. Du kan fixa det, Johan, om du inte så slö. Men jag har inte sten på mig nu, och Emma tog all min sten. Jag gav ju bort. Men du behöver bara hugga bort det där, alltså. Du behöver inte... Ja, men jag ska göra det sen. Jaha, okej. Är det så du ligger till? Vi ska visa lite mer av vår server, och hoppas att ni tycker om den. Som ingen tror ni kommer göra på grund av dig. Är det där också ett bugg? Ja, oh, just det. Det där är också ett hål jag gjort. Ja. Har inget mer att visa, Johan. Typ min stad, teleporterna vi har gjort i vår nether och allting. Ja, men det visar jag någon annan då. Ja. Ja, och nästa gång visar vi något annat ting. Och vänta, jag ska visa en sak till. Johan, vad då annat ting? Ja, någon annan sak gör jag. Nu ska jag visa mig våran vattenfina saker. Vattenfina saker, men alltså, så att du skulle avbryta nu. Ja, men jag ska. Det här är vår ishus. Det har Simon gjort. Ja, det är jättesnyggt. Va? Vad är det för ishus? Har du det där då? Det är snyggt. Och nu ska jag avsluta idag.